så. You got a match, girl. Hej på er. I'm back and I'm still alive. Det var ju fett länge sedan jag gjorde en video. Därför så är ju det här en update video grej. Men jag skrev ju på bloggen för er som har läst det att jag kommer göra en video om just mitt liv och hur, vad som har hänt sen senast och allt det där. Ja, vad ska vi börja med? Till att börja med då, så ni som är uppmärksamma ser ju att jag inte bor hemma längre. Eller att jag inte är hemma just nu i alla fall. Så att jag har ju flyttat hem till Amanda då då. För att hon ville ha lite sällskap, för att jag skulle få närmare till stan när jag kom hem från jobbet mitt i natten. För att vi ska pusha varandra till träning, äta nyttigare, ni vet allt det där, sånt där snack liksom. Och det har gått skitbra, det har varit jättekul att bo med henne. Vi har bråkat lite, men det är ja, sånt som händer. Annars har det varit ganska bra faktiskt. Det har varit väldigt trevligt och mysigt. Och jag har orkat blogga och sådana där saker som annars som innan var jobbigt att typ så här känna någon motivation till. Så att det är skönt att min egna motivation liksom har kommit tillbaka till det mesta liksom. Men det största som egentligen är det nya, eller det som är den största updaten från tidigare, är ju att jag och Josh då har gjort slut. Och vi har gått skilda vägar. Vi är vänner, men vi har inte liksom pratat med varandra någonting sen vi egentligen gjorde slut. Ja, alltså vi... Eller jag kände väl till slut att nej, men det här kommer inte funka. Även hur mycket jag än tyckte att man tyckte om personer liksom, så var det liksom att nej, men nu måste vi sätta stopp för det här och gå vidare på varsitt håll liksom. Det har ju varit, det var ju dåligt i vårt förhållande ganska lång tid innan vi gjorde slut, så att det var nog behövligt. Men som sagt, vi har ingen kontakt idag och känner inte att vi behöver ha det. Ja, det innebär också att jag är på Tinder då och hänger där mest. Gud vad det där lät illa. Det är kul, dejta lite. Ja, lever livet helt enkelt. Bara gör det jag känner för, träffa dem jag vill träffa och dricker bärs eller dricker vin med någon. Tycker det är astrevligt, framförallt att träffa nya människor. Så det passar mig skitbra just nu. Jag fick ju också en kommentar som jag tänkte att, för det var några frågor där som jag tänkte vi skulle, eller jag skulle svara på nu då då. Känns det bättre sen du gjorde slut med mitt ex? Ja, det känns mycket bättre. Det var behövligt, det var ju dåligt i typ ett halvår, så att det var needed to be done liksom. Saknar du honom och skulle du kunna gå tillbaka till honom om han stod på sina bara knän och bad dig? Nej, jag skulle inte gå tillbaka till honom. Sen såklart kanske det finns några känslor kvar någonstans i, alltså så. Känslor går inte över direkt, nej, det skulle jag inte göra. Sen blir det svårt för han är en ny tjej, så att det skulle vara ganska konstigt. Nej, svaret är nej. Vad var det med annars? Har du planer på att fortfarande vara singel eller försöker du hitta någon ny? Jag har ingen plan, tror jag. Alltså, jag har ingen plan att jag ska gifta mig om 3 år typ, eller att jag ska vara singel tills jag blir 75. Någon sån plan har jag inte, utan jag är lite mer så här, jag träffar folk jag tycker är trevliga och har kul med dem. Så kan det hända att jag träffar dem igen om jag tycker det, men alltså, jag bara go with the flow, liksom gör det jag känner för och träffa dem jag vill helt enkelt. Så att sen det som händer, det händer. Så är det. Vad ska du hitta på med midsommar och har du planer för sommaren?
Ja, det, i dessa tider är det svårt, va? Antingen så ska jag och Amanda då åka till Mora, men tydligen så går inga tåg, så jag vet inte riktigt. Eller så ska vi åka ut till hennes land, ställe. Eller så ska vi åka till Borås, tror jag. Så jag vet inte riktigt. Eller så blir vi bara hemma i Uppsala och peta navelludd eller något. Alltså jag vet inte, det är fett oklart. Men vi ska hänga i alla fall, hon och jag. Det är typ någonting som är säkert. Sommaren, ja. Samma svar där, jag vet inte. Alltså jag vet ju inte ens om jag får åka hem till Mora liksom. Eller om jag måste vara kvar här. Eller vad jag ska göra liksom. Det är jättesvårt att säga. Jag skulle varit i Grekland nu, men nej. Så jag vet faktiskt inte, det är jättesvårt att säga. Är det någon som ens vet det liksom? Det tror jag inte. Nästa. Om du fick välja en person som du skulle berätta allt för, vem skulle det vara? Berätta allt för. Nu är det ju så att nu sitter jag Amanda här och liksom tittar och lyssnar på mig. Så att nu måste jag ju säga Amanda, annars blir det här jättekonstigt. Nej men så här. Berätta allt för, eller stod det så? Berätta allt för. Ja, alltså Amanda skulle jag berätta allt för det känner jag att jag kan. Och jag skulle kunna berätta allt för Maja också. Och Emma. Michelle och Jossan. De som är mina närmaste vänner helt enkelt. Ja, de vet typ egentligen allt om mig redan. Eller de vet säkert allt redan. Så jag känner att det är de människorna i mitt liv där jag verkligen kan säga allt. Och de bara, jaha, okej. Ja. Inte såhär, ni vet, dömer eller liksom kommer en massa jobbiga frågor eller vad det nu kan vara. Så, här. Så det är de. Och sen var vad jag har för framtidsplaner. Jag vet inte. Det jag vet däremot är att nästa helg ska jag spela in en musikvideo. Det blir nice. Så det är också en update. Jag ska spela en musikvideo nästa helg. Lite nervös för att jag ska tydligen springa runt i bikini och twerka och high heels och alltså. Ja, det kommer bli en video att se. Ja. Nej men det kommer bli kul. Det blir min tredje musikvideo så det är nice. Men man är ju lite nervös ändå. Jag är alltid nervöst att dansa liksom så här på beställning. Det ska bli kul. Det ska ändå bli lite kul att prova den här utmaningen med att dansa i lite lättklätt. Och sådana saker. Så det ska bli kul. Det är en svensk låt. Det är väl ungefär det jag kan säga. Jag tror det var det jag hade på hjärtat. Nu ska jag på dejt. I alla fall. Gud vilken flummig video det här blev. Alltså shit. Jag vet ju knappt hur man gör längre. Ja. Hoppas ni tyckte den här videon var bra i alla fall. Och hoppas ni fick lite mer så här information om. Information. Va? Ni fick en liten update i alla fall. Kring vad som har hänt i mitt liv. Det som ni liksom har missat då. Och jag känner att det här är lättare än att skriva ett långt blogginlägg som typ ingen kommer läsa. Så jag hoppas ni tyckte den här videon var ändå relativt bra och att ni fick veta lite spännande saker typ. Men som sagt, nu ska jag och Amanda dricka bärs och vin. Och sen ska jag på dejt och sen ska vi på dejt och det är fullt upp helt enkelt. Men ni får det så bra. Puss hej!